Och därmed är vi då inne på biverkningar. När vi stimulerar GABA-receptorn. Är det någon som känner till någon biverkan utav propofol eller midazolam? Andningsdepression. Andningsdepression. Bra. Andningsdepression. Är det en biverkning eller är det eller har man det när man har för mycket av det? Nej, det är det en biverkan liksom. Ni kommer att märka det att det inträder en andningsdepression redan vid så att säga normala doser. Det är en, här är en dosfråga definitivt. Ja, ja. Men eftersom vi inte ger, vi ger det ju inte för att vi ska få andningsdepression, så ser vi detta. Ni har säkert varit med och ge midazolam eller kanske det som kallas för stesolid diazepam på akuten. De är, tänker ni nog inte på andningsdepressionen. Men det beror då på att då ger ni inte så mycket så att patienten blir helt medvetslös. På anestesi vill vi ofta göra patienten helt medvetslös. Och då ser vi definitivt de här biverkningarna. När ni kommer att spruta propofol under anestesiplacering, ni som redan börjar om nästa vecka, så kommer ni att slå ut andningen på patienterna. Inte bra om man inte är van att hantera andningsdepression, eller hur? En annan biverkan. Propofol kan ge kardiovaskulär påverkan med hypertension. Absolut. Propofol kan ge kardiovaskulär påverkan med blodtrycksfall helt enkelt. Och det gäller för hela den här gruppen. Ge tillräckligt mycket och patienten får blodtrycksfall. Och den tredje biverkan är att patienten får ofri luftväg. Det ger alltså en muskelrelaxation som kan vara bra. Till exempel om man ska på akuten dra rätt en luxerad axelled. Men ger man högre doser så blir muskelrelaxationen så kraftig så att tungan faller bak i svalget. Och patienten tappar sin luftväg. Muskelrelax som då ger ofri luftväg. Men det är alltså en separat grej från andningsdepressionen då? Ja, det är en separat grej från andningsdepressionen. Andningsdepressionen är påverkan av andningscentrum som sitter i hjärnstammen. Den ofria luftvägen är en effekt av muskelrelaxationen som beror på dels en effekt på motorkortex och dels en effekt på ryggmärgen. Två olika grejer. Men tillsammans är det ju förfärligt om ni inte kan hjälpa patienten. Hur ska man se till att få fri luftväg? Intubera. Intubera är ett bra sätt, men det är väldigt krångligt. Om ni sitter där på akuten och gett midazolam i samband med någon, drar rätt någon axelluxation. Vad gör ni där? Haklyft. Haklyft, jättebra. Ni har patienter som ligger på ryggen eller på sidan. Lätt att lyfta hakan. Haklyft. Vad kan ni mer göra? Käklyft. Käklyft, ja, haklyft och lyfta käken så det blir underbett. Mycket bra. Det är sånt här man får lära sig i simskolan. Och på HLR fas 1-utbildningen. Mycket användbart på anestesi ska jag säga. Om det då på akuten blir ett larm, det kommer in ett traumalarm eller ett hjärtlarm och ni måste springa iväg. Och här ligger patienten med ofri luftväg. Ingen kan hjälpa till. Vad gör ni? Svalgtub. Svalgtub. Mer? Näskantarell. Näskantarell. Bra. Stabilt sidoläge. Och sidoläge. Precis, ett stabilt sidoläge. Och det är klart en kombination av de här alla grejerna är ju det allra bästa. Alla ni kommer under anestesiplaceringen att få prova att intubera. Och då kommer ni alla märka hur svårt det är. Och det är ingen, alltså om man inte är van narkosläkare eller har någon sorts narkossjuksköterskeutbildning och erfarenhet i botten, så ska man inte tro att intubation räddar en. För det är så svårt att intubera.
Det kräver träning och det kräver att man håller uppe den här muskelminnet som behövs för att man ska klara detta. Men ni ska få göra det bara för att ni ska få se hur svårt det är. Några av er kommer att lyckas. Grattis, säger jag. Men räkna inte med att det går nästa gång. Så att ni ska aldrig försöka försätta patienten i en situation där ni måste intubera. Bra. Nu finns det en genväg. Någonting som kallas för larynxmask. Är det någon som har sett och kan förklara översiktligt vad det är för någonting? Det är som ett rör som man sätter ner, ganska enkelt i jämförelse med en sån som man har. Alltså den har ju en kuff och sen så har den och som blåser upp en grej som täpper till mot esofagus så att det blir lättare att andas. Precis, det har ett rör. Så kan man koppla på en rubensblåsa till exempel. Precis. Det är ett rör som går ner, man stoppar ner en bra bit ner i halsen och sen blåser man upp en kuff så det tätar runt. Så förhoppningsvis får man luft i lungorna via den och så kopplar man till en rubensblåsa. Det ska ni verkligen ta chansen under placering att träna och sätta ner larynxmasker. För det är betydligt lättare än att intubera. Det finns larynxmasker ute i ambulanserna, i akutväskorna. Och det är någonting som man som läkare ska kunna sätta ner en larynxmask. Så då hoppas ni får träna på allihop. Och det gör ju då att man kan ge konstgjord andning också. Det är inte bara, biverkningarna handlar ju inte bara om ofri luftväg, utan även om andningsdepressionen. Får ni ner en larynxmask kan ni fixa båda. Hur gör ni om ni får blodtrycksfall? Höja fotändan till exempel, att få med blod till huvudet eller ge något blodkärlskonstigerande. Höja fotändan. Varför ökar blodtrycket när man höjer fotändan? Man får väl ner blodet från fötterna och så ner till huvudet och de vitala organen som är högre upp. Ja, fast det blir ju mest det venösa blodet som rinner dit. Det har man inte mycket nytta av. Det är en annan mekanism jag är ute efter. Du har rätt att blodet hamnar i övre delen av kroppen. Ökar preload. Öka preload på hjärtat. Precis. Och det kommer ni ihåg den här hjärtats Starling-kurva. Att om man ökar hjärtats preload, alltså ökar hjärtvolymen i diastole, ökat venöst återflöde, så får man en större cardiac output, en större slagvolym, ett större cardiac output. Och det är det som gör att blodtrycket ökar när man höjer fotändan. Man kan till och med tippa huvudändan så att thorax och hjärtat kommer en liten bit ner. Vasokonstringerade droger sa du också, helt korrekt. Kan ni ge något exempel? Säg någon vasokonstringerande drog. Gliprasin. Noradrenalin. Ja. Noradrenalin är mer vanligt använt. Ute i samband med hjärtstopp, ute i ambulanserna kanske man mer använder en annan grej. Adrenalin. Adrenalin, ja. Precis. Sen har vi en annan grupp läkemedel som man kanske inte ofta tänker på som läkemedel. Men som har samma effekt ungefär som att höja fotändan. Är det vätska? Natriumringvätska? Ja. Ja, precis. Vätska. Till exempel en natriumkloridlösning. Mm. Kommer ju ge i alla fall en tillfällig ökning av blodvolymen. Och ett ökat återflöde till hjärtat. Och via Starling-mekanismen ett bättre blodtryck. Japp! Yep.